Hej allesammans och stort välkomna till kvällens live-event direkt från Costa Rica med Jan Pedersen. Välkommen Jan! Tack, tack. Det hörs bra. Det hörs jättebra och vi är så glada att det funkar och att tekniken är med oss just nu. Så att vi hoppas bara att det här kommer gå hur smidigt som helst. Vi hoppas det går bra än så länge. Ja, precis. Ja. Exakt. Ja, och vi har ju till och med tittare från England här som säger hej, och Anette från Stockholm säger hej också. Hej på hej, er! Hej Anette! Hej alla andra som jag känner. Det är kul. Ni är så varmt välkomna, och ni som inte har hittat till chatten, hitta dit och ställ så mycket frågor ni bara kan under kvällen så ska vi försöka svara på dem. Ett bra tips kan vara, om ni har en YouTube som har ställt in på automatiskt lägre kvalitet, är att ni ställer upp kvaliteten till full HD så att ni kan se bilderna sen som ni ska få se i allra bästa kvalitet. Så ni inte missar någonting. Så det är ett hett tips. Ja, vi har ju kört lite live här under hela dagen eftersom vi kallar den här dagen för OM System Day. Och vi är extra glada för den här stunden med live utifrån fältet. Och vi hoppas på slutet, Jan, att du kan ta med dig en telefon ut och visa liksom omgivningen. Men vi spar det till slutet för att se att tekniken verkligen är med oss. Och Kai Jensen är här också. Hej Kai! Hej Kai! Kul att du hänger här med oss idag. Ja. Har du några inledande ord, Jan, eller ska vi dra igång presentationen på direkten? Ja, jag skulle bara vilja börja med, när man säger något i Costa Rica och man hälsar, så säger man alltid pura vida. Ja, det betyder väl för livet och sånt. Det är en jättefin hälsning. Och det, så är det också. Det är ett fantastiskt land, Costa Rica. Vi kommer alldeles strax att visa var jag är någonstans också, men det är ju morgon här, eller morgon och morgon. Klockan är lite över 10 på morgonen. Och just nu, för det är säkert många som tänker, är det varmt eller vad? Det är ungefär 22-23 grader. Men jag är uppe på 1500 meters höjd också. Det gör ju sitt. Och på natten då blir det nog inte mer än 10 grader varmt. Så det är rätt kallt på natten. Ska vi sparka igång, Pernille? Absolut. Då switchar vi över här. Så. Ja. Jag har ju haft den här OM1-kameran ett tag. Jag har fotat en del i Sverige med den. Men sen så lurar vi på om vi skulle göra något i Costa Rica. Så jag har varit i Costa Rica, det är min femte dag nu. Egentligen så väntar jag på att det ska komma en fotogrupp från Wild Nature Fotoresa som jag delägare av. Och då ska jag ta dem runt i Costa Rica i nästan 2 veckor och fota olika saker. Men jag befinner mig själv här. I en bergsängsskog på 1500 meter över havet och med OM1 och diverse andra små kryp och stora kryp och sånt. Vi kan ta nästa. Jag befinner mig precis på kanten av en väldigt stor nationalpark. Costa Rica består till stor del av vulkaner, och speciellt i mitten av Costa Rica så är det många vulkaner som ligger ihop. Och det kallas för centralmassivet. Till vänster ser vi Stilla havet och till höger Karibiska oceanen, eller Karibiska viken, alltså Atlanten. Vi är för foten av en stor vulkan, Poas-vulkanen, och det blåser från Karibiens sidan och över på Stilla havssidan. Det gör det far en vind genom den här dalen som är väldigt kraftig, och man kan säkert se det blåser i vegetationen bakom mig. Jag har regnskogen precis bakom mig. Och som sagt så är det ungefär mitt i Costa Rica det här. Vi kan ta nästa. Jag är en sån här absolut regnskogsfantast, står det här. Jag skulle nästan närmare vill säga freak. Jag har fotat i regnskog de senaste 20 åren. Och när jag kan så försöker jag alltid att vara så mycket som möjligt i regnskog. Jag är Olympus ambassadör sedan många år tillbaka, sedan 2017. Och har gått från andra system som Canon och Nikon, och sen gick jag från Nikon direkt över till Olympus och har trivs med systemet väldigt mycket. Jag skriver också böcker, har gjort 17 böcker än så länge, jag har precis fått den senaste från tryck, ännu en fågelbok. Och ja, så undervisar mycket i fotografering, alltså väldigt vanligt det som man kallar för fotopedagogik, och delägar Wild Nature Fotoresor.
jag livnär mig på heltid som fotograf. På bilden ni ser, den är tagen igår i min absoluta favoritmiljö. När det är grönt och ogenomträngligt. Och, många frågar sig, varför är jag så intresserad av regnskog? Jo, varje gång man går, antar att man går samma väg eller samma stig varje dag, så ser man alltid något nytt. Det känns som att det är runt varje hörn där väntar en upptäckt. Ett litet djur, en insekt, några nya blommor, en kolibri som flattar förbi, fåglar upp i trädtoppen, apor, massor med spännande upplevelser hela tiden. Och som en fotograf så är det motiv överallt. Vi kan ta nästa bild. Jag har ju tidigare varit i Costa Rica med de tidiga Olympus-kamerorna, så jag tänkte att jag skulle bara visa lite bilder från den tiden och förklara lite så småningom vad som skiljer fotografering med den nya OM1 och de tidiga kamerorna. Vi kan ta nästa. Jag har som sagt också kolibri främst. Jag har skrivit många artiklar om kolibrier. Det startade med att jag skrev en artikel för Illustrerad Vetenskap för många, många år sedan, ett beställningsarbete. Och sen har det bara blivit mer och mer och värre och värre. Och det här, den här bilden är taget med den senaste Mark III-kameran, alltså EM1. Och det här är en vulkankolibri. Det här är tydligt vad man kallar för ett setup. Autofokusen, den fick man ju flytta runt med en joystick som man flyttade autofokusfältet tidigare. Och sen så tog fokusen där. Man kan också köra med continuously autofocus tracking och så bara sätta det i mitten och så hoppas att den här lilla gröna rutan följde med. Men det var inte så pålitligt. Så här lägger man skärpan på blomman. Precis den bakaste blomman helst. Lite gott bländvärde. Och sen så hoppas man att kolibrin flyger in och det gör den här i solens sista strålar. Den här tagen in på 2600 meters höjd. Alltså det finns kolibrier så högt uppe där också. Nästa bild. Det här är lite annorlunda. Jag har älskat när jag kom från spegelreflexkamera till spegellöst att man hela tiden kunde se exponeringen i sökaren. Och jag gillar väldigt mycket att dra exponeringen så mycket man kan. Alltså använda det som heter reflekterande ljus som den här basilisködlan som finns här. Dubbelkammad basilisködla. Och den här vann ju ett stort pris nyligen förra året i en stor fototävling. Men den här tagen också med Mark III och även här får man flytta autofokusen manuellt. Det brukar jag göra tidigare. Ta nästa bild. En liten nackdel med de gamla systemen, det var när det gick fort och när det gick snabbt och djur rörde sig snabbt. Då hängde systemet inte riktigt med och var det lövverk och allt som här när en spindelapa kommer ner och dricker. Det här är en motiv jag väntade på. Jag väntade hela mitt liv på något som skulle hända. Och sen hände det. Och då gäller det att sätta skärpan precis där den dricker. Och stack ut tungan. Och det gjorde den. Jag missade tyvärr där den hade tungan ner i vattnet. För då valde autofokusen att inte hänga med just då. Det är lite bättre i nuläget. Det är mycket bättre i nuläget. Det här också med EM1 Mark III. Nästa bild. Det här är också ett setup. Här ligger fokus på den här Talamanca kolibrin och heter paradiskolibri på svenska. Och den ligger precis på den blomman där den, som den besöker och som den dricker. Jag har till och med en injektionsspruta med så jag suger upp sockervatten ibland och sprutar in i blommorna så jag vet vilken blomma de kommer. Men man kan tänka sig att det är fusk, det kallas för setup, men det finns många arter kolibrier som inte går på sådana här setups. De går bara på vilda blommor och de fotar jag självklart också. Nästa bild. Här är också när det är action, det går ju fort. Alltså minsta lilla rörelse, då måste autofokusen hänga med. Och här är en vrålapa från gränsfloden med Nicaragua med M1X. Vi kan ta nästa bild också. Och här är det en grön orm som är ringlar fram, på engelska heter en short-nosed wine snake. Och ja, man kan se, jag vill ju ha skuggan av ormen, men det gäller ju att sätta skärpan på ögonen. Och här är det ju lättare för det ligger precis i mitten om man jobbar, som jag gjorde tidigare med det här fältet som består av fem autofokusfält i form av ett kors och så flyttade jag runt dem och så högt den. Tyckte jag är bra på den tiden. M1X också. Nästa bild. Jag jobbar mycket med artificiell ljus och
reflekterande ljus och jag har en stor arsenal av blixtar och LED-lampor och allt möjligt med mig ute i skogen. Jag är inte så mycket med det här med bara pang rakt på och skärpa. Så jag försöker alltid skapa lite mer stämning i bilden. Och jag har alltid gillat att jag kunde se exponeringen. Det kan jag ju fortfarande med den nya kameran. Även till och med bättre. MIDX också kameran. Nästa bild, tack. Och som vi ser så det är lite mer konstnärligt. Jag håller här i en ygretthäger. Och den reflekterar ljuset och står in i mörkret. Och här krävs det väldigt noggrann exponering. Jag är inte intresserad av hur det blir skarpt. Jag vill mer ha en drömsk framtoning i bilden. Också Emid Mark 3. Nästa bild, tack. Och det motsatta, det förra var en low-key-bild och det här är det som man kallar för en high-key-bild. Och här gäller det också att exponera rätt. Lite grann detsamma som med ormen, vill se den här slända anoleödlan genom bladet. Och här får jag vrika upp autofokusfältet helt upp i vänster hörna för att kunna sätta fokus exakt på huvudet. Tack, nästa bild. Och så allra sist här, en vulkankolibri som är fotat med ett fisheye-objektiv. Alltså på ultravidvinkeln. Här flyger i stort sett precis framför linsen. Med blixtsystem på också. Och så långsamt slutet dit. Vi fortsätter, tack. Ja, hur är det nu med den nya kameran? OM1. Nu kommer jag visa bilder. Inga fuskar. Alla de här bilderna tar de fyra sista dagarna. Fyra senaste dagarna. Jag har valt lite olika motiv för att kunna prata lite olika kvalitet med kameran. Nästa, tack. Jag bor på en lodge här som är fullt med regnskog runt omkring. Och det finns sådana här matare där fåglarna kommer in. Och sen sitter jag precis bredvid en trädgård som har över 400 arter orkidéer. Och det finns ännu fler i bergen här bakom mig som är upptäckta. Så det är ett fantastiskt biodiverst område. Det här är lite mer vanlig fågel som kommer här, den heter så tråkigt ett namn som vanlig busksparv på svenska. Men på engelska heter den common bush tanager. Och det fina med den nya kameran, här använder jag den nya OM1s autofokus. Jag upplever att den, just när ögat är så tillpass markerat och markant och tydligt som här, så hookar autofokusen direkt. Två gånger snabbare än MIDX-kameran, den stora som hade två processorer, så huggade den här ännu snabbare på autofokusen. Och jag tycker också att jag kan se att det dynamiska omfånget är större. Jag ser större tydlighet i varje fjäder, strålar och allt möjligt annat. Vi kan ta nästa bild. Som sagt, det finns så olika mode som den här fågel- och djurögon man kan ställa in. Tidigare hade Olympus bara tåg och flyg och bilar. Men, och så la man till i MIDX det som heter fågeldetektion, den helst ska ta på ögat. Ett system som både Sony och sen Nikon har nu och Canon har. Och nu har man så lagt till både man är vässat fågelfunktionen och djurögon också. Där det funkar bäst är alltså continuously autofocus med, på tracking mode. Men den funkar även på single autofocus och på continuously autofocus också. Och det heter med ett flott engelsk ord för AI med AF-detektering. Den hookar alltså upp precis på öga. Först så hittar den fågeln och gör en stor fyrkant runt den. Och när fågeln rör sig då hittar den väldigt snabbt ögat och lägger så att säga, en mindre fyrkant precis vid ögat. Och så följer den ögat så gott den kan. Nästa bild. Det här är ju två komplementfärger jag kunde inte låta bli. Den här heter så vackert ett namn som Flame Color Tanager på engelska. Alltså. Ja, på svenska är det ett tråkigt namn, fläckvingat kardinal. Det är inget problem för autofokusen att hitta fågeln eftersom den står så markant utifrån de andra. Och autofokusen jobbar både med horisontella och vertikala linjer innan den så att säga hittar objektet och sen ställer in på ögat. Det går blixtsnabbt. Vi tar nästa bild här. Det som har kommit till nu är det 1053 korslagda autofokuspunkter.
Och de går ändå från kant till kant, alltså inte något stort fält i mitten som Mark 3 och Emmet 6. De går ändå ut, alltså helt ut i ytterkanterna kan den mäta. Så man kan lägga, om jag nu hade velat göra det, hade jag kunnat lägga ögat helt upp i vänster hörna, precis där uppe, där ramen, så säger jag, gör en vinkel. Och den är fortfarande klippt till där. Det här som jag sa tidigare är ett rimligt lätt mål för autofokusen att jobba på. Ja, jag jobbar normalt så att jag bara låter den söka fokus på hela ytan. Så jag hittar en fågel själv och det går snabbast så. Man kan också välja då en stor fyrkant där autofokusen ska hugga på. Man kan välja 5 korslagda punkter som bildar en kors i mitten. Eller man kan använda en större eller en mindre punkt. Eller man kan spärra så att den bara ska läsa autofokuspunkter i en rad vertikalt eller en rad horisontalt också. Så det finns många olika möjligheter där. Vi går till nästa. Det svåra för alla autofokuser, det gäller alla system, det är när fågeln eller objektet, djuret rör sig mot en. Det är det allra svåraste att hänga med på. Sen det näst svåraste, det är när det är ett mörkt öga som försvinner. Och här kommer alltså en liten kolibri inflygande på det här, en ingefärblomma som växer vild i skogen. Och flyger runt för att inspektera och så småningom så flyger den fram och ska hovra och dricka nektar ur den här blomman. Det här är ju extremt svårt. Alltså där tillhör att kolibrier är väl den snabbaste flygare. En pilgrimsfalk kan dyka med 350 km i timmen i ett stört dyk, men att flyga rakt fram och göra konstiga manöver, flyga upp och ner, byta vinklar, hovra, dyka rakt ner, flyga lodrätt upp. Det är det bara kolibrier som kan. Så det är man kan aldrig följa en kolibri när den flyger så här. Men i det här fallet så ligger fokus på blomman och sen så kommer fågeln inflygna och pock, så byter den snabbt fokus till fågeln. Vi kan ta nästa bild. Så jag har ganska enkelt fokus på blomman och sen när den ser att fågeln kommer så tänker jag, holy shit, här kommer något som är bättre, jag tar fågeln, det är ju det jag ska. Och så tar den på fågeln och hittar blixtsnabbt öga. Det här går alltså på någon mikrosekund när det är rätt. Här är det rätt lätt för den att jobba och hitta fågeln också. För här är det rätt höga kontraster i och med att jag har det modljus och jag har skenet genom vingarna och konturljuset runt omkring kolibrin. Men jag var ändå förvånad att den tog så till pass snabbt som den gjorde här. Otroligt. Och det är inte bara en bild i serien med bilder som jag så. Vi kan ta nästa bild. Det spännande är också när det kommer flera fåglar. Vilken ska den hugga på då? Och här är en väldigt vacker kolibri som är grönkronad briljant. Och i det här fallet så ligger fokus på blomman och så kommer hannen inflygande och ska dricka och så kommer honan efter. Oj, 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 här var något och den får vänta i vänd position och då skulle man tro att autofokus plötsligt fick problem. Att den inte vet vilken kolibri ska välja. Så men det gör den där, den har redan bestämt sig för att den kolibrin som den har lagt sig på, det är den ska följa. Och det där håller den fastnaglar så att säga fokus på den. Man kan ställa in autofokus på alla kameran på en skala från 0 till plus 2, 0 till minus 2. Alltså hur till pass tajt ska autofokusen vara. Och när det inte är särskilt mycket vegetation och sånt så har jag alltid min på plus 2 till exempel. Och om ni har en Mark 3-kamera eller en M1X-kamera så kan ni köra på detsamma. Prova att laborera med autofokusinställningen. Hur snävad eller hur brett ska autofokusen ta? Japp. Nästa, tack. När man har det här så kan man slappna av lite. För man vet att autofokusen ändå följer med. Och här kommer honan av den grönkronade briljanten inflygande. Jag gillar framförallt när det är långt när man ser action i bilden. Man ska veta att en kolibri har 60-80 vingslag i sekunden. Och när jag skrev min första kolibriartikel, då läste jag på alla amerikanska bilder, då är vingarna helt fastnaglade med massor med blixtsystem. Men det spännande är när en kolibri flyger så flyger den med vingarna upp och så vänder den upp och ner. Den kan vända skulderbladen upp och ner. Det är inga andra fågel som kan. Så därför så kan den hovra, den kan flyga upp och ner, den kan backa, den kan göra allt möjligt. Den är precis i det här läget nu, den håller på att vända. Man kallar skulderbladen, det är det ju inte riktigt, men
och få vingarna uppåt och inte neråt och på sitt sätt håra den, och det blir jättesnyggt, ska man säga, rörelse i modljuset här. Och autofokusen ligger hela tiden då på ögat här. Nästa, tack. Det är lite svårare när man har djur. Där ögat oftast ligger i någon form av mörker, eller säger en svart björn och så vidare. Speciellt om ögat är väldigt litet, också i en mörk fågel. Så det gäller alla autofokussystem. Då har de svårare att hitta med det här ögonautofokus. Det här är en näsbjörn. Vi har ett gäng näsbjörnar här som springer runt hela tiden. Och de ser ju väldigt gulliga ut. De här är besläktade med tvättbjörnar. Jo, de är allätna, med den där långa nosen så gräver de fram alla möjliga saker. De här är ju rätt pigga på att äta fågelspindlar också. Det är ungefär som vi skulle smaska i oss en krabba eller en hummer eller något för dem. Vi kan gå till nästa, tack. Det intressanta är att det finns ju både en djurögoninställning och en fågelögoninställning. Och man kan till och med tillägna det en speciell knapp på kameran som man kan slå från vanlig autofokus över till autofokus med inställning på djurögon eller fågelögon. Jag har valt alltid att ha min på fågelögon, och har upptäckt att den hugger lika bra om det är en sån här näsbjörn på fågelögon. Den fattar att det är ett öga och den vet att den ska ta det där. Så jag vet inte, jag kan tänka mig att fågelögon fungerar bra på små djur, men när man är uppe på lite större djur så måste man kanske slå över till djurögon. Men än så länge så ser jag ingen skillnad på det överhuvudtaget. Nästa bild, tack. Vi har några andra djur här också, vi har många djur runt lodgen. Det här heter en agouti. Det är ingen råtta, men det är en gnagare. Det är en rätt stor gnagare, den är väl som en tax fast inte så lång. Och den har väldigt små framben och väldigt stora framben. Så den skuttar nästan fram som en känguru med små frambenen längst fram. Sådär. Och här är det extremt lågt ljus. Det blir mörkt i den här dalen ungefär vid 5 på eftermiddagen. Och så jag fotar här med 500 mm, alltså med det stora teleobjektivet med påslagen konverter. Det blir motsvarighet 1000 meter. I full format. Och jag ligger så lågt som en 125-del sekund. Autofokusen är ett med någonting annat, den här IBIS, alltså antiskaken. Men det spännande med den här bilden, det är ju att ni ser ögon sitta på sniskan här. Och den hugger ändå på ögonen. Och man ser en liten, om man skulle zooma in på bilden, att huvudfokus ligger på ögonen. Fast de sitter så här snett på sidan och inte så synbara. Nästa bild, tack. Jag som sagt förtjust i kolibrier. Den här går sällan på matar, den här tagen i det vilda. Så här gäller det bara att svinga upp kameran och vänta på den kommer på en kolibri eller på en blomma ska dricka. Den här heter grön eremitkolibri, en fantastisk. Och ni ser den extremt lång näbb. Den är lika lång tunga så den kan verkligen nå längst ner i några blommor. Om man ser det gul på näbben, det är ganska enkelt pollen för några blommor som den har pollinerat när den dricker nektar. Otroligt läcker kolibri. Och även här är ögat lite mörkare i det här gröna, men den hittar ögat ändå väldigt snyggt. Det gör att man kan slappna av i kompositionen och liksom bara flytta kameran och komponera fritt vad man vill ha fågeln i bilden. Jag sitter här och handhåller. Jag hade inte ens på stativ. När den kommer så ryggar jag bara upp kameran och vips så sitter den där i stort sett. Vi tar nästa bild också. Ni kan se här att det här är alltså på blender 5,6 en 500-del sekund. ISO 3200 på 500 mm, alltså motsvarande 1000. Det har sagt väldigt mycket om det här med brus och M43-sensor. Och det är klart att de är mer benägna att få brus på högre ISO-värden. Det som jag ser när jag undervisar väldigt mycket och när jag har workshops och resor, det är folk generellt underexponerar sina bilder. Så måste man sitta och leta upp dem i efterhand och då får man brus. Och så lägger man på lite klarhet och lite skärpa och blir det ännu mer brus också. Så det gäller hela tiden som på det engelska, exposed to the right. Verkligen att
tvinga ut histogrammet och få med alla högdagar så mycket det går innan att det börjar att klippa, att högdagarna frätar ut. Då är det mycket lättare att ställa bilden senare. I dagsläget har ju Adobe kommit med en converter, alltså Adobe Camera Raw, så man kan läsa de här filerna och jobba med dem. Det kom precis lanseringsdagen för OM1-kameran. Och det sägs från Olympus sida att den ska ha 2 steg bättre brusvärden. Jag har inte tvättat bilden igenom Adobes, eller Olympus eget workshop-program ännu. Men det är inte så att man ska tänka sig att man har ISO 5600 eller över 12000 så blir det brusfritt numera. Det är det inte heller med fullformatsensorer. Man får fortfarande vara lite försiktig med bruset, men det är bättre brusvärden. Ungefär skulle jag gissa 1 till 2 steg, någonting sånt ser jag. Vi kan gå vidare. Det här är en violett sabelving, Costa Ricas största kolibri, och fantastisk här igen, vill jag bara visa vad man kan göra. Och här sitter ögonen på sniskan också, den hittar det väldigt fint att lägga skärpan exakt där. Nästa, tack. Ja, bara innan vi lämnar kolibrierna, det finns 338 arter cirka, 60-80 vingslag per sekund. De tar 250 andetag i minuten. Och de har de största bröstmuskulaturen och hjärtat i förhållande till kroppsvikten av alla fåglar. Snabbaste ämnesomsättningen, alltså de dricker och sen 20 sekunder efter så kommer det en jetstråle ut i andra ändan av form av sån här vätska. Och flyger man över igen så får man ju på sig förstås. Och när det är riktigt kallt som här uppe, när man kommer upp på ännu högre höjd, till exempel i Anden på över 3000 meter, så går de i dvale under natten och så vidare. Det finns bara i Nord- och Sydamerika kolibrier. Vi går vidare, tack. Ja, som sagt så är det väldigt mycket orkidéer här. Och man kan ha fotorkidéer på många olika sätt. Ibland om man vill ha dem fria och bakgrunden så väljer jag att ta dem med mitt absolut största optik här. Alltså, jag kan köra på 400 mm eller 500 mm för att hålla den fria bakgrunden. Och ibland så vill jag ha lite dovljus och då fotar jag senare på dagen som här. Så det här på ISO 2500 med en 1/30 sekund handhåll på 400 mm. Det är imponerande spex alltså. Att en handhållen stabiliseringen är 8 steg och det hade varit tidigare kameran, men det funkar fantastiskt numera med, och här lägger jag djuröga autofokus. Så den hittar den blomman som är i mitten med en fyrkant och ställer fokusen på den. Vi kan ta nästa bild. Det finns ju också en rad nya funktioner. En av dem är ju autofokus som sagt. Den andra är det som heter focus stacking. Och så high resolution. Och de har ju kommit till tack vare att man har fått en mycket bättre processor som är 2 gånger snabbare än de tidigare kamerorna. Jag glömde säga, det är ju en ny sensor också på 20 megabyte. En BSI-CMOS-sensor. Det är en snabbare utläsning från sensorn till processorn. Processorn jobbar mycket snabbare än tidigare, alltså 60 gånger datakraften mot de tidiga värstingprocessorerna. Så det kan man använda det som heter computerfotografering, där man gör, så gör kameran något computermässigt eller datormässigt i kameran. Det här är en liten orkidé och den är, om vi tittar på nästa bild här. Den består alltså av en fokusstacking på 15 bilder på ISO 1250 och Blender 2.8, handhållen, och det blåser. Man skulle tro att det här är väl ingen vits, man sätter den på stativ och så, men det kan man inte. För att ofta så växer de på områden man inte kommer åt med stativ. Och det fina är ju IBISen, alltså antiskaken, funkar väldigt fint också. Det är alltså Blender 2.8. Varför väljer jag 2.8? Om vi går tillbaka till föregående bilden, Pernilla. Så där, och då kan jag säga att jag vill ha den fria bakgrunden, jag vill ha som en sorts 3D-effekt, så det blir som en pop-effekt på den. Och därför så väljer jag Blender 2.8. Hade jag valt att fota den här på Blender 8, 11 eller 16, då blir blomman förvisso skarp, men jag får ju bakgrunden skarp också. Det vill jag inte alls, så det är därför jag väljer 2.8, som är just största blenderöppningen på den här 60 mm makron. Går vi nästa bild, tack. Och så nästa bild igen, tack.
Och då kan vi se hur stor blomman är. Det är min tumfingernagel där. Så det är alltså en väldigt, väldigt liten växt överhuvudtaget. Den ryms inom min hand. Och själva blomman är väldigt, väldigt liten. De här växer på alla möjliga höjder. De växer ju allihopa uppe i träden, på träden. Det som man kallar för epifyter. Vi tar nästa bild, tack. Och här igen en orkidé. Och det här är en fantastisk, spännande, cool. Alltså de har alla sådana här extrema former och färger. Dels för att lura insekter. Det är alltid en race mellan orkidéerna, insekterna, vem som lurar vem. Och jag kan säga än så länge så leder ju orkidéerna. För de sätter upp alla möjliga sådana här kom till mig attributer för att få dit insekterna att bli pollinerade. En del är ju vindpollinerade också. Vi går till nästa bild, tack. Och här kan vi se det igen, en fokusstärkning på 15 bilder. Jag har valt lite större bländevärde, alltså 4,5, för att jag vill ha det djup i den här blomman som jag gärna vill ha med. 15 bilder igen, handhållen och på en 1/30 sekund. Då gäller det faktiskt att det inte blåser. Man ska tro alla de här systemen, alltså autofokus, fokusstärkning, att man bara håller upp kameran och så kör den själv. Det gör det inte. Man måste oftast ta flera och det kan bli serier men inte få skärpa. Det är inget system som är så fulländat att fotografen bara behöver trycka på knappen och så blir alla bilder superskarpa. Man måste verkligen jobba. Och det gäller alla kamerasystem. Ursäkta. Nästa bild, tack. Ja, ni kan se hur stor den här blomman är. Vi går tillbaka ett steg. Tillbaka. Där vi kan se att den är röd och det är ganska enkelt för att jag använder en sån här LED-lampa som jag lyser på den. Det är det enda sättet att få fram färgen. Och den här lampan den är alltid med mig. Och håller då lampan med ena handen och så håller jag kameran med den andra handen. Och alltså tar en 60 mm makrobild med en hand så bilden fokusstarkas på 15 bilder. Det är rätt imponerande antiskaksystem. Nästa bild, tack. Och nästa igen. Så, det är lite svårare när det är stora objekt. Här kommer en rödknät eller mexikansk tarantula. De finns här uppe i bergen och den är, finns precis utanför lodgen här. Och framme på natten. Och här är det ju jäkligt svårt att fota på natten. Blixt och lampor och allt möjligt. Den har så många hår som det kan reflekteras ljuset i. Men om vi går till nästa bild igen här så har jag valt igen att göra en fokusstärkning. För att ska jag bara ta på blende 11 eller blende 16 och så vidare så får jag ändå bara en del av den skarp och inte hela. Jag har fotat den här så många gånger genom åren. Då är det bättre att backa ut lite och använda teleobjektiv så man får tränga ihop perspektiv och få lite bättre skärpa. Men så får man gå nära som här med 18 mm. Då måste man verkligen fokusstacka och här använder jag 15 bilder fokusstacka. Den här är stor som en hamburgare ungefär och ingen där man håller dit handen. Nej. Den biter inte men den skjuter iväg en massa giftiga hår och den är giftig, den har giftig bett också men de är rätt timida. De försöker helst att sky undan och det är de här som näsbjörnarna ni så tidigare gärna vill äta. Nästa bild, tack. Ja, sen gillar jag gillar alla som har följt mig och sånt vet ju att jag gillar det som man kallar för arty bilder. Alltså bilder som inte precis ska bli superskarpa och superdokumentärer och sånt. Jag gillar när man får mycket till fantasin och känslorna och så vidare. Det här är en svart duk i kolibri som inte går på mater och som är extremt svåra fotar för att precis när man får inte skärpa så flyttar den sig och så flyttar den sig. Man hänger alltid efter på något sätt. Den är ganska enkelt för snabb hela tiden. Vi går vidare till nästa bild. Och här är det igen ibisen som gör att här vill jag ju fota den på långsam slutartid för att få det här sutt med vingarna. Så här är det en 1/40 sekund på 378 mm. Och det är alltså för det här low light som ibisen är väldigt, alltså lågljussituationen, att antiskaksituationen är väldigt bra. Vi tar nästa bild, tack. Ja, och sen så har vi ju besök av en otrolig massa, framförallt nattinsekter här. Vi har det som heter en insekt, inte fälla, men vi har en stor vit duk som har ett blått ljus på natten. Och så kommer insekterna sätta sig i träden och så vidare. Och man skulle kunna fota
sådana här nattflyn eller nattfjäril. Och nästan varje dag skulle man kunna hitta någon ny art med på de riktigt fantastiska lokalerna som har mycket sådana här insekter. Och vi går till nästa bild. Den här är tagen bara i en enda tagning med blixt. Och den är tagen med ett objektiv alldeles, jag kan presentera det nu. Alla bilder som ni har sett, nästan fågelspindeln och många andra bilder, är tagna med den här optiken. Det är en 8-25 blender 4. Och den har 20 cm närgräns, så man kan alltså få 8 mm, 16 mm, alltså som en fish eye med 20 mm, och den tecknar rakt. Det här blir mitt absoluta nya, ska man säga, favorit i den här Suico-serien, Pro-serien. Det som är spännande är att kameran har en helt ny sökare också som är otroligt mycket förbättrat. Och den här sökaren, den gör att, att man ser mycket bättre. Man har till och med en funktion i kameran som heter night vision där man kan slå på. Så man kan se i sökaren det som inte riktigt kan se annars i normala sökaren. Förstärka så att säga ljusintensiteten som kommer från området som man kan fokusera bättre. Det här på manuell fokus. Ingenting annat. Inga autofokus här i det här läget. Tack, nästa bild. Jag är ute på nätterna väldigt mycket och jag gillar ju alltid att hitta någonting nytt. Och det här var faktiskt för mig en ny groda. Den heter Piglet Litterfrog. Den är inte, den är knappt större än min tumfingernagel och lever alltså ner på skogsbotten. Så här måste man ner och krypa och ligga nära. Det är taget med samma optik som jag berättade tidigare på 25 mm med blixt också. Det svåra med blixt som den förra bilden och den här, det är att kontrollera blixtljuset så det inte blir för starkt och det blir en massa reflexer som slår ifrån alla, ska man säga, områden där ljuset kan studsa. Och därför så måste man använda en diffusa till exempel. Så jag har många sådana här diffuseringssystem med. Men jag är alltså otroligt behjälpt av att det är lättare att ställa in fokus nu i den här nya sökaren tidigare. Men det är också manuell fokus. Nästa bild, tack. Och det här är sista bilden. Det här är ett nattfly som heter Sphinx. De heter Sphinx-familjen. Och de här flyger på natten. De suger nektar ur blommorna precis som kolibrier gör. De kan alltså hovra och sen så, och det finns många arter. De är extremt vackra och stora. De här är nästan lika stora som min hand, vissa av arterna. Och den här är tagen med exakt samma teknik som de andra bilderna. Med det här objektivet, 25 mm ungefär. Med handhållet förstås, allt med blixt och så vidare. Ingen fokusstärkning, men då ligger ungefär på blender 11 allihopa. Går man över på blender 16 och 32 och sånt så vidare så får man lite problem med diffraktion och oskärpa. Man får större skärpedjup men man får inte bättre skärpa. Det var den allra sista bilden. Jag är tacksam att så att säga att systemet höll sig kvar här och genom hela sändningen. Fantastisk. Ja, pura vida. Jag köper en trisslott åt dig. Ja. Ja, jag skattar mig lycklig att jag har varit här. Och jag kan säga så, jag jobbar ju alltid med samma människor, samma guide. Det är som man har blivit kompisar genom åren och sånt. Ja. Jag har samma chaufför varje år. Vi brukar alltid diskutera vilken öl som är bäst. Imperial eller pilsen. Men nu har jag en bild där det sitter en kolibri på min öl, Imperial-ölen. Så det är svårslagen. Det är högre sockerhalt i den alltså? Nej, det är det faktiskt inte. Högre sockerhalt i pilsenölen. Men den här ölen har en stor röd etikett som ser ut som en blomma. Ah, okej. Okay. Ja. Det har dykt in lite frågor här under tiden. Jag tänkte vi skulle slänga in några av dem. Thomas, han undrar om iFocusen works together with the Pro Capture. Det har jag faktiskt inte testat. Så jag skulle tippa att den gör det. Yes. Ja. Och så har vi Ingmar. Som undrar, vilken slutartid behöver du på en kolibri? Och det beror ju såklart på om det ska vara en konstnärlig bild eller inte.
Ja, jag kan säga så. Alltså med 60-80 vingslag i sekunden nu utan blick så behöver du ett par tusendelar sekund för att frysa det. Men jag vill ju oftast ha att det ska vara rörelse i vingarna. Så jag försöker ligga runt en 125-del sekund för att bilden ska ha lite liv också. Men om man ska översätta det till någonting som är lite mer hanterbart här hemma i kalla Sverige, om man vill frysa rörelsen på en blå mes eller liknande. När den flyger, ja. En 2000-del sekund eller snabbare, helst en 3000-del sekund. Har du provat ögon AF på insektsögon? Ja, jo, det har jag. Och det jag kan säga att den, när man är nere på ska man säga, makronivå och sånt, då hittar den även, det beror helt på omgivningen av ögat. I hel omgivning svart ögat så att då blir det svårt. Men finns det en kontrasterande färg och så vidare så hittar den det också. Och en spindel som har typ 8 ögon då, eller? De är små, så det gäller inte där. Det hittar den inte, för de är bara som sådana små punkter, så det går inte riktigt. Men låt som man tar sådana här stora nattfjärilar som har stora ögon, där hittar den det. Mattias, which time is the lowest you can get by holding the objective without a stand? Yeah, this is a quite a wide question and quite a broad answer as well, because it depends on your focal length. But I can say if I shoot with my big telephoto lens here, and I can hold it fairly good down to a 15 part of a second or a 30 part of a second. I've even got pictures on half a second as well. But that also depends how the object, the animal is moving or the bird. But if you are on, let's say that you have a shorter focal length, like on 50 millimeter, you can get down to 2 seconds and even 3 seconds sometimes. Handheld. Mm. Ja. Ja. Har vi några fler frågor så är det bara att skriva dem i chatten. Ja. Jag kan ju säga att jag kör i stort sett bara med 3 Olympus-kluggar plus några andra som jag har med mig, sen är vinterkluggar. Jag kör med den här 60 mm makron. 8-25 zoom, blender 4. Så en TLF-converter och så den här baby 150-400 som är egentligen det vassaste objektivet jag någonsin har fotograferat med. Så ja, sen då en massa andra mer märkliga saker som jag har i väskan. Man måste kunna bära det också. Ja, precis, verkligen. Ja. Så här kan vi se. Använder du alltid alla fokuspunkterna vid AF-tracking? Ja, normalt gör jag det. Det är lite beroende på, låt oss säga att omgivningen är rätt ren. Att det inte är mitt inne i en skog. Om omgivningen är ren, det är långt till bakgrunden. Om det är mot himmel eller mot en jämn bakgrund, då använder jag hela ytan med autofokus plus tracking. Är det in i regnskogen där objekt kan röra sig och så vidare, då försöker jag använda antingen lilla fyrkanten eller de 5 punkter som ligger som en kors. Och då lägger det i mitten bara, för då hookar den där och sen kommer den om och så flyttar den med sig. Kan vi inte göra sånt här varje vecka nu när du är borta? Det här gick ju jättebra. Ja, men jag kan säga att jag var rätt nervös innan. Det tog mig 2 timmar att ladda över filmen eller bildspelet i det igår. Nej, det blev för nervös. Nej, men jag kan ju säga så här. Nu kommer jag lämna bergen imorgon, så kommer jag åka upp några andra bergen i gruppen, kommer till 2600 meters höjd för att fotografera den här quetzalen som jag har fotat många gånger tidigare. Den praktfulla fågeln. Mm. Sen kommer vi åka ner i låglandet och leta efter pilgrimsgrodor och ormar på natten och ännu fler fantastiska fåglar, sengångar, vrålapor, spindelapor. Och så kommer vi åka upp till gränsfloden mot Nicaragua. Och sen ner till en stor stratovulkan som heter Arenal, där det finns en nationalpark där vi ska gå på hängbron mellan trädtopparna. Så det.
Vill någon följa med mig så åker jag faktiskt hit till hösten. Wild Nature fotoresa, det finns platser kvar. Jag bokar den. Ja, du är välkommen. Du har fått en fråga också om du har använt 100-400 objektivet någonting. Ja. Ja, det har jag. Jag hade den som test precis där den kom och då använde jag den framförallt i Sverige. Den är jättesmidig och den är mycket mindre och tycker jag levererar väldigt bra resultat. Och har en otroligt fin närgräns också. Jag är inte helt fel så det är 1,2 meter eller något sånt. Det är ett stort plus för mig att alla objektiv ska ha det när man är i regnskogen och vill fota en giftorm och så. Jag upplevde dag att autofokus var inte helt, och det var då M1 X fanns och Mark 3 på de kameran var inte helt full så rapp som på 300 till exempel och nu på 150-400. Det är ju ingen pråtik heller, men det man betalar för det, då får man bra för pengarna. Bildkvaliteten tycker jag är jättefin. Yeah, this is what can I crank the ISO up to before I start getting noise? That is also a question of how you're doing the post-processing. If you are not doing any post-processing, very little and limited, I will easily shoot on 3200 ISO. But as soon as I have to do some work on the file, let's say that I have to put some contrast, I have to work with the colors a little and put some sharpness and so. Then I start to get a little noise and I will need to use a noise reducing program or application. And the new OM workspace has one noise AI. Or you can use it in Photoshop or you can use Topaz Denoise as well. But I'm not hesitating to shoot on 3200 at all, even above also 5600 and rare occasions even above that. But for getting the cleanest image, for my, at least where I work and it's dark conditions, 3200 and around there, yes. Ja, det är ju det att kameran har fått den absolut senaste vädertäthet i internationell standard. Ja, det regnar här, det är därför det heter regnskog, Thomas Kehl frågar om det här. Och det regnar som fan. Så jag är inte dugg nervös att stå med kameran i absolut spöregn. Jag använder ingen skydd eller någonting. Jag har oftast upplevt att kameran blir helt dyngsur objektivet med. Och folk frågar mig som är med mig, oj, vågar du verkligen det? Och sen så vet jag att den är bra ner till mycket minusgrader. Men det här är fel bild det visar mig, Pernilla, för jag gillar inte kyla och snö. Nej, och så. Det är absolut, det är inte min miljö. Men regn, ja, regn som fan. Jag gillar att fota i regn för det blir väldigt snyggt också. Men vi har ju en sån, jag vet inte om jag har den filmen här. Den klarar ju liksom en dusch från alla håll. Ja, alltså, det är den klassificeringen. Man ska inte doppa den i vatten sådär. Men har den ute och det regnar konstant i en halvtimme, en timme. Det går jättebra. Ja. Vi hade en fråga till här också från Ulf. Om det är någon skillnad på 8-25 och 12-40 vid 12 mm hur den raktecknar? Ja, alltså jag måste säga, jag har den rena 8 mm, så bara 8 mm. Och jag gillar att vara väldigt nära som att se miljön bakom djur. Men jag tycker att det är för mycket distortion i 8 mm för min smak. För pratar om fisheye-objektivet, eller hur? Jag talar om fisheye-objektivet. Jag vet att det finns en program man kan ställa in så att den ska teckna rakt, men det som jag upplever med den nya 8-25 här, det är att jag tycker den tecknar lika rakt som 12-40 och 12-45. Jag är förvånad över hur typ av snyggt det blir. Och den 8 mm fisheye, den har ju en funktion inbyggd att man kan göra så att den blir en 11 mm raktecknande också. Ja, det kan man precis.
Men man vill ju ha 8 för 8 i speciellt. Och det är just det här. Men det gäller ju också att det finns en bra närgräns. Det är ingen vits att ha det med mindre man ska fota astrofoto eller speciella landskap eller något annat. Men jag vill gärna ha djuret väldigt nära och så vill jag gärna ha ett stor öppen landskap bakom. Mm. Och helst insekter och små ödlor och ormar och sånt. Jag hittade faktiskt den här videon som jag pratade om. Ja, hörs jag fortfarande? Alltså, det gör ju lite ont att titta på den. Gör det ont? Ja, man tänker Nej. Att det här fixar den inte, men det gör den ju. Ja, det gör den. Alltså, men det är ju rätt viktigt att man har någon form av vädertätning när man ska vara i regnskog. Ja. Det går inte annars. Och jag fotade mycket i ögna tidigare. Det var ju problem med damm och sand och sånt. Annette undrar hur du hanterar kameran och objektiv när du kommer in från regnskogen. Ja, alltså det är ju inte varmt i rummen. Jag har nästan aldrig aircondition på för det är ett sätt att bli sjuk. Så det är i stort sett samma temperatur inne som ute. Så det är inget problem. Men har man aircondition, har man haft rummen, kameran på rummen under natten och aircondition så går man ut så immer allt igen. Totalt im. Och det tar lång tid så den immen försvinner. Ska man komma utifrån och gå in i aircondition så bör man ha det i någon fotoryggsäck eller väska som är tät och sen låter det långsamt akklimatisera sig till inomhustemperaturen. Det gäller ju likadant från kyla och in i värmen hemma. Men det upplevde jag att med OM1 så är det speciellt i sökaren, det är jättestor skillnad mot de andra kamerorna. Precis, det är ju ena kvaliteten, den ska vara imfri, alltså den ska inte imma igen som tidigare, och det kan jag se också. Så. För jag har testat den och jag vet att det gör ont i hjärtat när jag säger att jag har varit på Fjärilshuset, att du tycker att det är lite fake att åka dit, men vad ska man göra när man måste vara hemma i Sverige? Du har ju barn också som tycker det är roligt. Precis. Och förut så när man gick in där från liksom vinter och kyla så var ju kameran tvungen att akklimatisera sig jättelänge. Men när jag testade med OM1 nu, jag hade inga problem alls från svensk temperatur in i Fjärilshuset. Och Nej. Jag blev riktigt förvånad faktiskt. Alltså det är ju en fuktig miljö, det är väldigt fuktigt och jag har inte haft några problem med imning av det så... Mm. Det är ju ett nytt batteri också kan vi ju säga att jag fick ju bara med mig ett batteri, eller hur Pernilla? Ja, det andra är fortfarande på villovägar någonstans i Europa. Ett batteri räckade hela dagen. Så. Ja, det ska ju vara 20% bättre säger vi. Ja, säkert. Mm. Och det var några frågor i början i chatten om batterierna och man får ju med en USB-kabel så man kan ladda batterier. Så att vi har ju fått frågor om varför det inte medföljer någon laddare, men det är ju en laddare eftersom USB-kabeln är med som man kan ladda med. Man kan ju också ladda den via en powerbank, men om man vill använda kameran och ladda samtidigt så måste den vara en sån PD-driven powerbank så att den har tillräckligt med matning. För att både ladda och strömförsörja samtidigt. Mm. Har vi fler frågor? Eller? Nej, jag tror att... Ska vi prova att se om vi kan gå utanför? Och skulle jag försvinna så vill jag då säga hej till alla och tack för att ni lyssnade. Och hoppas vi ses igen under några andra omständigheter. Så låt mig bara gå ut, jag kan visa lite regnskogen bakom. Så jag ska ta min telefon här och så gör jag så här, ganska enkelt. Jag slipper de här gräsliga glasögonen också. Så. Jag är förvånad över att uppkopplingen lyckades så bra som den gjorde. Men tackar vi Kolby. Olaget för här.
Så ja, alltså regnskogen precis utanför husknuten här. Syns det, Pernilla? Det syns fortfarande, jättebra. Ja, här. Så här, det är berget och vulkanen ligger här uppe bakom. Så nu är det ju ingen grej att fota mitt på dagen när det är så hårt ljus. Men här är kolibrimatarna. Så vi kan se, det är en kolibri här. Här är en liten, den allra minsta, stor som en humla. De flyger lite här fram och tillbaks. Så. Här sitter den. Grönkronad briljant. Jättesnyggt, man kan se att färgen är skiftad. Det är små metallplattor som sitter på fjädern. Som gör att ljuset bryts lite olika. Sådär. Ja, är vi kvar fortfarande? Japp, det är vi. Bra. Vi tar och tittar på någon orkidé också. Lite olika arter. Kolibrierna gillar ju helst röda blommor. Här är där tror jag vi tappade Jan. Eller? Ja. Nu kom du tillbaka. Mm. Det är bättre. Har ni med mig nu? Ja, är nu tillbaka? Är du med. Mm. Ja, de här lila blommorna är de väldigt förtjusta i. Så. Och sen så har vi ju väldigt mycket orkidéer. Jag kan inte gå in i orkidéskogen för då försvinner ni. Ja, precis. Jag kan lyfta upp en guckosko här. Där. Skitsnygg guckosko. Växer överallt här. Vi släpar lite efter så du får hålla still en stund. Ja, ja, okej. Okay. Titta. Tjusigt. Ja, snyggt. Ja. Så det var egentligen allt för idag. Ska vi säga hej adjö, pura vida från Costa Rica. Precis. Vi tackar så jättemycket för oss och tack för att ni var med oss idag. Och fortsätt att titta på eventen som kommer efter här. Och till alla, slita på kamerorna. Det är där bilderna kommer. Tack för mig. Yes. Hej, hej. Tack, hej. Hej.